så har Lukas Bergvall presenterat sig på det här sättet för första gången i start i Allsvenskan för 17-åringen. Han har ju startat både i cupsemifinalen och i Allsvenskan. Dessutom vann de här i oktober i det som var en halv guldmatch nästan. Peter Johansson, och där kommer Bergman! Och det är så nära att 17-åringen får göra sitt första allsvenska mål. Och det där spelar, han kommer ta väg. Och så fortsätter han in i boxen. Får till en jättebra nick. Adamsson gör en bra räddning. Mer kan komma här. Magpassning, eller bra lätt av Kylie möjligen. Bergman. Berg centralt, vänster Wikheim. Är den alltså med en ny anfallare, Jola Kamara. Norrmannen. Du går Djurgården direkt och Edvardsen direkt. Centralt, det blir ett rakt byte där med Oliver Berg. Och nu är det tuffa kamper och mycket adrenalin efter målet här. Så kul med fotboll. Ja, bra gjort. Bergvall igen och lägger ut den på det här sättet till Piotr Johansson. En ny fin aktion av Lukas Bergvall och Piotr Johansson. Kliver in och försöker vara tvåfotare lite otippat. Och tar sig fram här. Försöka få en frisback eller slå tillbaka. Bra gjort. Bra gjort. Så för detta BP-spelare, precis som Lukas Bergvall och precis som Hampus Vindel som finns där in till Bergvall. Och så är det Falenius igen då som spelar för Edvardsen. Och vad händer i mitten då? Där är Radetinas. Edvardsen in mot Falenius! Djurgården de senaste åren. Han har en match tidigare den säsongen då han fick inleda på bänk. Men nu kommer han in. Och då är det den nya stjärnan Lukas Bergvall.